Jag passar på att filma lite också. Handskala det alltså. Nej, de köper ju stora krog. Nej, det går ju inte. Det kan inte så handskala till de säljer 57 mattor. Det funkar ju inte. Nej. Och så 60 en annan då. Mm. Och du vet, det är ju inte 15 räcker utan det är ju ja, du tar bägge händerna så runt om. Och på. Ja, jag får åka dit ner då. Fitt! Och de byter det ju räcker. Vad gör du, Amarilla? Ja, vad är det för något? Ja, det blir ju klippa där samtidigt. Det är den där busken vi har kvar. De andra klipper det ner så att det kommer upp. Ja, är det gött, Anna? Mm. Ja, hon har vassa tänder. Ja. Det är lite kul att vi har klarat av att få dig att gilla detta nu, Anna. Mm. I alla fall lite taxar. De tycker jag inte om. Nej, du mina heller tror jag. Du var inte så. Och där kanske det fanns ett roligt snöre att bita i. Det kanske jag kan bita lite grann med. Eller lite i byxorna kanske. Det går också bra. Ja, byxorna biter vi nu. Akta så inte biter sönder då, för de är tunna. Hon har vassa tänder, Anna. Men Amarilla, grej inte! Nej men, hörru! Han, nu attackerar hon dig, Anna. Han, Minna. Han, hon, Minna. Hon, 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 hon. Va? Det var massor med gräser. Ja, men jag sa ju nyss att jag inte har hunnit att klippa än. Jag ska göra det. Du får väl klippa upp. Ja, men du får väl klippa uppe på häcken. Så börja med. Ja, men det kan du klippa efter. Jag det är lugnt. Jag ska gå ut och klippa. Jag ska sätta på lite musik på. Jag hann inte. Jag har klippt gräset. Du får ha musik i bakgrunden så du slipper upp. Vad mysigt, Anna. Mina busunge. Ja. Nej, inte med mig. Jo. Nej, med
bubba liten. Kolla på henne, hon backar ut och så ska hon attackera den här lilla skiten. Aj, du rips. Aj, du. Aj. Aj. Vad skulle Klara ha för färg idag? Hon måste ha något. Jag har ingen aning. Hon måste ha tre färger, va? Ja, ja, det skulle hon nog gärna vilja. Är det kul att man rullar? Ja, så duktig tjej. Ska du gräva en grop? Ja, gräva ner, gräva din grav kanske? Det är nog varmt. Nej, det är inte så. Det är nog varmt och gott. Eller kallt och gott där nere. Du, gejs, lägg av. Ja, det är värre när man bara har en, vet du. Det är väldigt påtagligt allting. Ja, ja det är det. Nej, ja, ja. Jag lättade med minne, för då hade man... Då hade du Kitty. Ja, då hade man en lite kvar liksom. Mm. Nej, lilla bubb. Du, passa dig. Passa dig, lilla råtta. Nej. En hel säck med mat har hon. Undrar om den är till mig. Ja. Det är bara liten. Ja. Nu har vi mat i ett halvår tror jag. Jag har vunnit massa mat också. Jaha, ja, jag tänkte att jag tänkte det. Fan, hur många euro om dagen är så på. Nej, jag köpte den på svenska foder. Ja, ja. Och det var rabatt för att den var